Lost and on it. This diamond, my diamond. This rock, my rock. I woke up like this. I woke up like this. We flawless. Ladies, tell them I woke up like this. I woke up like this. We flawless. Ladies, tell them say I look so good tonight. Hej på er allesammans och så välkomna till en makeup tutorial. Det var så länge sedan kände jag att jag gjorde makeup tutorial, så jag kände att nu sätter jag mig ner och nu gör jag någonting. Jag kände bara, jag ville ha sparkles och I have it, okay? I have sparkles. Det spelar ingen roll vad du säger. Jag har sparkles, okay? Så, ja, och jag kände att mina makeup tutorials har blivit ganska långa annars. Så att jag tänkte att i den här makeup tutorialen så fokuserar vi endast på ögon. Och kan vi bara get a like on this video för de här ögonbrynen. För att jag kämpade med de här ett bra tag. Jag facetimade med Bea och jag höll på med de här i typ så här 25 minuter, jag skojar inte ens. Men ja, nu babblar jag igen, skitsamma, vi hoppar rakt in i videon och det gör vi nu. Okej, så jag tänker att jag kommer prima mitt ögonlock och det kommer jag göra med den här NYX HD High Definition Eyeshadow Base. Och den kommer jag bara att dutta ut lite lätt över mitt ögonlock och sen så blandar jag ut det här med en fingertopp. Därefter så kommer jag att gå in med den här. Det är NYX Love in Paris, C'est la vie heter den. Och jag kommer att använda, vänta, jag ska bara få upp den. Den här lilla färgen här. Det är en väldigt ljus färg som jag kommer lägga över hela ögonlocket. Därefter så vill jag lägga någonting i globlinjer. Då kommer jag använda mig av samma palett, fast jag kommer använda mig av den här istället för den här. Den här är väldigt, väldigt, väldigt ljus. Och den här är lite mörkare och kommer lägga, alltså fungerar bra som en liten skugga i globlinjen. Därefter går jag in med en lite mörkare färg och det är den här ifrån den här Isadora-paletten som ni vet att jag älskar. Och jag använder mig av den här, den mörkaste färgen, och lägger det här precis på globlinjen och inte liksom dra ut det så mycket som jag gjorde med den färgen från NYX-paletten. Och till detta så använder jag en lite mindre borste, alltså den är fortfarande blending brush men det är lite mindre blending brush så att den blir liksom mer precis. Och sen i yttre kanten av mitt öga så kommer jag använda den här färgen från Palina som heter Athena. Och den kommer jag lägga precis här i yttre tredjedelen av mitt öga. Och den här är lite så här lila-aktig, väldigt höstig färg. Därefter går jag återigen in med den här borsten som vi använder för att lägga den här skimmeriga skuggan ifrån NYX-paletten, fast den som vill ha i globlinjen. Och den här kommer jag använda för att dra in det här lila lite grann så här in i globlinjen, men även blanda ihop det med det skimmeriga som vi har på ögonlocket. Därefter så tar jag lite mer utav den lila på borsten och lägger lite utav det här precis i yttre kanten utav ögat. Därefter så går jag in med den här jätteljusa igen och lägger den här på inre kanten utav ögat, alltså highlighter i inre vrån, och lägger den även på nedre fransraden, eller under nedre fransraden. Och så i kanten här så lägger jag den lila, så det här är precis samma sak som jag gjorde på ögonlocket, men jag gör det på under nedre fransraden. Därefter blandar jag ut det här med en platt blending brush. Därefter så går jag in med den här väldigt, väldigt, väldigt glittriga eyelinern ifrån Makeup Store. Den här heter Showstopper och den här lägger jag över det här silverskimriga som vi har på ögonlocket.
Och så får man se till att inte kolla uppåt eller typ öppna ögonen för mycket när det här torkar, för då kommer allting klibba och kleta och det vill man inte. Så att håll ögonen stängda tills det här har torkat på ögonlocken. Och känner man som jag att nej, nu vill jag ha mer av det här lila, för att jag kände att det blev liksom jättedramatiskt på den här sidan men inte så dramatiskt på den här sidan, och det var inte riktigt det jag ville gå för. Så att jag lägger lite mer lila här. Nu vill jag köra på en eyeliner på det här också, en ganska så tunn en som blir lite tjockare här ute vid kanten. Men till det här använder jag Elf Cream Eyeliner och en sån här, en smal eyelinerborste helt enkelt. Sådär, nu när eyeliner är på så lägger jag på ett par ögonfransar. Det här är Ardells 105, tror jag. Ja, ja. Och det här, de här fäster jag med Duos lim som blir, alltså det torkar svart. Och det här brukar jag använda när jag har eyeliner, för att då ser man inte den här, man ser, alltså när man har ett genomskinligt lim så kan man se en lite så här, det ser typ ut som, alltså det ser lite såhär slämmigt ut. Så därför brukar jag tycka om att använda den här när jag har eyeliner och genomskinlig när jag inte har eyeliner. Och i det här fallet så har jag eyeliner, jag kan inte säga eyeliner en gång till för då kommer min tunga typ att brytas. Så att de här applicerar vi nu, okej? När ögonfransen är på så går jag in med den här mascaran för att fästa mina egna ögonfransar ihop med lösögonfransarna. Och jag vet att den här mascaran är djurtestad, men som sagt så använder jag upp mina djurtestade produkter och sen så köper jag ingenting mer ifrån de här märkena eller någonting annat som är djurtestat. Ni fattar. Jag använder upp saker och ting som är djurtestat, okej? Okay? Jag ville filma lite sånt här. Hej då till er också. Och jag har redan börjat ta av mina ögonfransar, så jag känner att jag kan lika väl ta av den här också. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Och tills nästa video så hoppas jag att ni har det jättebra. Så ses vi snart. Puss! Ah! Jag vet inte ens vad jag gör. I alla fall hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och hoppas att ni tycker om mina makeup tutorials. Och ja. Tumma upp den här videon om du tyckte att den var bra och lämna en fin kommentar, för att jag älskar era kommentarer. Puss, ni är bäst, jag älskar er. Puss igen. Puss, kram.